ÖFK TV från ett blåsigt Brännkraft Arena där ÖFK tränar alltså idag. Och det är fullt fokus på matchen som spelas på lördag eftermiddag klockan 16.00 på Brännkraft Arena när IFK Göteborg kommer på besök. Och det är väl så att det är otroligt tuffa tag på träningarna. Det är många som vill vara med och slåss om platserna att få spela mot IFK Göteborg. Vi kan väl höra med Ludvig Fritsson, en av spelarna i ÖFK som kämpar och sliter för att komma in i startelvan inför matchen mot Blåvitt. Jo, det är skönt att det drar igång igen efter lite uppehåll och sådär. Så det blir kul. Tuff match som har gjort en bra säsong hittills. Så det blir spännande. Ja, är det något lag i Allsvenskan som har överraskat så är det ju verkligen Blåvitt. Ja, verkligen. De har spelat väldigt fin fotboll med egna spelare. Så det har varit väldigt kul att kolla på. Så det är bra gjort. Mm. Hur känns det själv då i din egen form? Ja, jag vet inte riktigt. Så där. Jag har inte spelat så mycket. Jag fick spela två matcher. Tyckte jag gjorde hyfsat bra de matcherna. Men sen har jag fått hoppa in en hel del så... Men jag tränar på bra nu under ledigheten så jag hoppas att jag ska vara bra avslag. Mm. Vad blir det för typ av match mot Blåvitt tror du? Jag tror det blir en ganska jämn match. De har väl bra självförtroende och vi är väldigt sugna på att vinna och revanschsugna nu efter en lite trevande vårsäsong. Så det blir nog en bra match. Ludvig Fritsson där alltså med sina tankar inför matchen mot IFK Göteborg. 16.00 avspark alltså mellan ÖFK och Blåvitt. Detta alltså på lördag eftermiddag klockan 16.